Men i alla fall, hjärtligt välkomna allesammans. Rose Hasting. Ska vi se om den här fungerar idag? Ska du berätta vem du är för publiken? Jag tror att många känner dig här, men det kan ändå vara bra. Ja, vem är jag? Ja, vem är du? Jag flyttade till Oskarshamn 69. Ja. Och har varit stan trogen sedan. Jag lovade min man att vi bara skulle behöva bo här i 3 år. För längre skulle jag inte stå ut. Och på den vägen är det. Och sen har du varit kulturnämndens ordförande under många år. I 20 år. Ja. Och det är på det spåret och det är på grund av det då som Bengt Johansson här har bjudit in dig att hålla ett litet invigningstal här om en liten stund. Det ser vi verkligen fram emot. Det här är din första separatutställning, eller hur? Mm. Hur kommer det sig? Du har ju deltagit i utställningar tidigare och så. Ja, det har ju varit med att jag är väldigt sent utvecklad. Hur sent utvecklad? Du får inte förklara. Nej, men det är inte helt osant. Ja. Och jag tycker skoja, för jag har en son som är lika sent utvecklad. Jag var över 40 år innan jag fick göra mitt första jobb. Och jag var över 50 år innan liksom jag kom igång. Och det mesta jag har gjort, kan man säga, var mellan 55 och 85. Ja. Och där står det sida upp och sida ner alla uppdrag som du har haft. Och med tanke på att du haft så där många uppdrag så kanske du inte hade tiden över till att producera utställningar. För det tar ju tid också och kraft att göra en utställning. Finns det någon sanning i det? Tror jag? Ja, det gör det. Men jag har varit med på utställningar här i Oskarshamn. Ja. Och på andra platser. Sydosten och lite sådant på den tiden. Och en gång har jag ställt ut tillsammans med Arne Asp på teatergalleriet. Mm. Men det har varit lite grann så att när jag har hållit på slitet med mina stora uppdrag så har jag alltid längtat efter att få göra mindre grejer. Mm. Och sen när jag äntligen är färdig med mitt uppdrag, då har jag fått ett nytt uppdrag. Så att jag hela tiden fått längta efter att göra lite utställningsgrejer. Men det har aldrig blivit så där. Men längtan finns kvar, så vi får se. Ja, det är bra. Man ska alltid ha längtan inom sig. Den här utställningen i alla fall tillkommer på initiativ av Isabell Liljehammar som står där borta. Får du upp handen, Isabell? Hon är knuten till Döderhulta museet, en trappa upp här. Och ja, vad finns det där uppe? Mängder av träskulpturer. Det är en skatt, en träskatt kan man säga, ett kulturarv som är värt att bevaras. Så att Döderhultan, Axel Pettersson, är ju också en kollega till dig kan man säga. Ja, det tar jag som väldigt ja. Samtidigt ska vi tala om då att utan Rose Hasting här så kanske vi inte hade haft det i Döderhulta museet. Hon är Oskarshamns kulturpersonlighet. Ja, den största som har funnits är Oskarshamn. Ja, näst Döderhultan eller likvärdig med Döderhultan måste jag säga. För att det är få människor som har haft sådana politiska uppdrag som oss. Men haft den känslan för konsten som Rose har. Hon har verkligen berikat Oskarshamn på det viset. Men sen när man har ett sånt här fint museum då, på andra våningen här som du har varit med om att skapa. Så finns det ju också, känns det väldigt relevant på något sätt att fortsätta det här arvet, att ta avstamp i det som vi har. Och därför så vill vi då här i Kulturhuset med jämna mellanrum göra utställningar där träet har huvudrollen. Det tycker jag är väldigt viktigt. Vi hade en utställning i höstas som hette U Björk där du var med också. Och det kommer säkert att bli uppföljare, fler utställningar där trä visas.
antingen i stora utställningar som den här eller i mindre. Det skulle kunna bli en nisch för oss här i Kulturhuset. Och sen när man funderar på det här med trä och konst så är det lite dåligt med det, tycker jag. Det är ganska få konstnärer som arbetar i trä. Lite har jag börjat skönja att lite yngre konstnärer börjar jobba med trä och färglägger trä. Det dyker upp mer och mer. Men det är inte så där väl representerat på utställningar som det skulle kunna vara. För trä är ju ett fantastiskt material och för oss besökare så är det ju härligt att titta på en utställning i trä. Man blir varm i hjärtat på något sätt och det ger ju väldiga möjligheter till er konstnärer att arbeta på olika sätt. Det tar ju tid att göra och producera en sån här utställning. Och när började Isabelle? Var det redan förra året? I december tror jag det var. Då gjorde du och jag det första besöket hos Bengt på hans gård i Nybo. Och du hade då tackat ja till att ställa ut och sen vi tog då den här långa arbetsprocessen. Och vi har varit hos dig många gånger under vintern och våren och tittat in i din verkstad på pågående arbeten och vi har varit i din utställningslokal och tillsammans valt ut de föremål som finns här i utställningen. Den lokalen är ju tom nu som ni förstår. Och du har ju ganska många besök också i din utställningslokal. Men nu kommer du ju hänvisa dem hit till konsthallen i Oskarshamn. Eller hur? Det var absolut. Det ja. Absolut. Jag ska avsluta lite kort bara med att berätta att runt om i utställningen här så finns det 5 text- och bildbärare, 5 skärmar kan man säga, som jag har försökt att måla i Bengts färger. De ska matcha lite. Och texterna då, de grundar sig på en ganska lång intervju som jag har gjort med dig. Den kommer inte att ligga framme här, utan det är ju någonting som vi kommer att arkivera här. Den handlar ju om ditt konstnärskap, lite mer, lite privat, men mest om ditt konstnärskap. Och utifrån intervjun då så har jag då format enklast på texter. Och sen har vi också fått tillgång till dina privata album som du generöst har lånat ut till oss. Och flera av bilderna kommer därifrån. Och sen har Isabelle framförallt då fotat en del verk som finns i utställningen och är placerade på olika håll. Så det här är ju också retrospektiv på så sätt, tillbakablickande. Vi får både konsten från olika perioder och vi får berättelsen om ditt liv som konstnär. Rås, är det din tur nu? Det finns så mycket mer att säga. Och du kommer berätta lite grann om samarbetet med Bengt under åren här. Ja, det har jag inte tänkt. Det hade du inte tänkt. Nej. Nej. Då får du börja. Varsågod. Ja. Jag lämnar över ordet till dig eller till er. Hej Bengt. Hej. Ja, jag vill börja och säga att det var ju en himla tur att dina föräldrar inte fick som de ville. Att du skulle bli bonde. Det hade inte varit så bra, tror jag. Du gick din egen väg och det är rätt starkt att göra det i din ålder som du var i då och säga att jag vill fortsätta med det här jag pysslar med tändstyckstavlor och allt det här andra som du tyckte var så roligt och utbilda dig. Ja, 7 år. Konstfack. Och så kom du hem till lilla Nybo. Och
Och där är, ursäkta mig, det är väldigt fantastiskt att du har kunnat åstadkomma detta otroliga jobb som du har gjort. Och speciellt åt kommunerna Mönsterås och Kalmar. Och ja, förlåt, jag satt i halsen. Ja, Bengt kan mycket och gör mycket. Och gör det med förtjusning och med glädje. Och gör aldrig två saker likadana. Och det uppskattar jag mest. Det blir väldigt ofta. Ja, att man upprepar sig i sitt mönster och sina färger. Men Bengt utvecklar sig hela tiden. Hittar på alltid nya saker. Och jag blir lika förvånad varje gång. Och det är klart att man blir lite fundersam när man får en sån här. Och funderar, vad är nu detta då? Som Bengt har gjort. Vad tror ni? Får jag säga? Husbock. Vad sa du? Husbock. Den där. Jag hörde inte vad du sa. En bock. En husbock. En husbock. Precis vad det är. Det är en husbock. Har ni sett? Alltså, slå ihop kunskapen med materialet, med kunskapen med humor. Framförallt humor alltså. Bengt är en mästare i det. Och det är alltid lika roligt att komma till honom. Och jag hoppas att ni i sommar utnyttjar tillfället och åker ner och tittar på allt det fina han har och köper och ser till att ni har något hemma som ni kan skryta med all den detaljen. Det tycker jag. Om jag säger att han är väl en av de konstnärer som jag uppskattar mest. Och inte nog med hans kunskaper när det gäller konst och kreativitet, utan hans sätt att vara. Hans otroliga skönhet. Nu klarar jag inte mer av. Men det är säkert, försök att känna Bengt, så får ni en vän för livet. Jag vet. Nu tycker jag att du ska berätta lite. Och jag vill att du ska... Jag vill peka på ett par skulpturer. Döderhultan, som jag tycker är genial. Den står där nere. Ja. Varje Oskarshammare som är intresserad av Döderhultan. Han är ju inte ett dugg tveksam när han ser det här. Alltså det är på pricken. Hatten får ni vara på innan. Det är din filmkamera som ska öppna. Så, vad säger du nu? Alltså den där är så suverän så det är helt otroligt tycker jag. Och det är ju allihop. Om ni tittar på alla de här tre skulpturerna. Och de här förminskade sakerna. Och jag vet inte hur mycket ni har sett i Kalmar och Mönsterås av de stora sakerna som Bengt har gjort.
Men det är alltid lika roligt att se, och det finns alltid, alltid lite humor bakom. Och det är inte ofta man ser det hos en konstnär, att man kan le åt sig själv. Eller hur, Bengt? Eller är du? Ja, det är jag. Ja. Jag tycker det är roligt att... Ja, att få vara avgörd, jag får säga. Jag har ju gjort många arbeten till skolor. Och det har jag tyckt om, därför att då kan man ju tillåta sig att vara lite vansinnig som man just inne är, alltså. Eftersom det är till barn och så. Så. Och det har passat mig rätt så bra, måste jag säga. Och det var roligt. Det är inte konst, men det behöver inte vara konst, men som står ett K. En svårmående elände, så elände, så elände. Annat också. Det är annat också, ja. Det är annat också. Det är en fantastisk utställning. Jag kommer ihåg den första Bengt-skulptur du gjorde åt oss, och det var det här trädet som idag finns in på biblioteket. Ja. Med en tupp. Ja, en uggla. En uggla är det. Med två ungar. Ja, men sen var det så att Siv Rönnbäck, ja, var kulturchef. Hon berättade för mig att hon tyckte så illa om göken och gökarna. Så då tänkte jag, hon ska ha en gök i trädet. Och på inbjudningen så tänkte jag säga det, att jag satt en gök i trädet, men jag vågade aldrig. Men nu är jag lite gammal och liksom lite lagom känner som jag vågar. Hon var ju här förra veckan. Ja, men jag vågar inte säga det. Ja, men ni, jag vill väl förklara Bengts utställning på Kulturhuset 2018 för Ingvi. Och så hoppas jag, Bengt, att du pratar om någonting som du har särskilt om hjärtat. Berätta någonting om, jag skulle gärna vilja att du berättade om det där fartyget. Som är bland det finaste jag har sett, med den här bågen som ni ser och det lilla fartyget upp på vågen. Den är så oerhört vacker. Titta gärna på den. Ska vi ha en kort visning, tycker ni? Eller vill du... Ja, men det tycker jag. Ja. Jag vill bara få tacka er först då. För det första så hade ni ju ett väldigt finstämt och samstämt samtal. Det var mycket, mycket trevligt. Ni vill gärna fortsätta här tillsammans. Och till dig då, så du får ju en ros förstås. Ja. Har du balkong? Ja. Ja, vi kan sätta den här. Och så funderar jag på vad jag skulle ge till mig. Det var ju inte så svårt. Du får ett olivträd. Oj. Dina träd glömmer vi inte. Vi ser hur högt det där blir. Ja, så mycket. Mm. Jag sätter den där. Jag skulle säga tack, Rose, för att du ville öppna min utställning. Det gjorde mig väldigt glad. Och jag måste återkomma till Dödeutermuseet, därför att Rose gjorde en sån insats där, förstår ni, så att hela Dödehultans alla figurer höll på att bara splittras ut över landet så här. Men Rose räddade hela samlingen. Och därför har Oskarshamn ett sånt fantastiskt museum som de kan vara otroligt stolta över, alltså. Han är väldigt snäll, hör. Ja, men jag är uppriktigt sanningsenlig. Det gäller den biten. Ja. Sen måste jag tacka Ann och
säga Lise då. Ja, du har bytt namn på mig. Ja. Isabel heter, men Liselotte är väldigt trevligt. Jag kallar det för Liselotte hela tiden, men som heter Isabel. Oj, oj, oj. Förlåt. Vad är fantastiska insats? Jo, här har vi en liten prov på, jag skulle säga, min uppfostran. Det var tågelbojen på, när jag menar inte det. Utan det var detta att det gällde att man återvann hela tiden saker. Man förbrukar inte saker idag som för som man gör idag. Jag tänker på det här med kläderna, där klippte man sönder och vävde matta av. Man sydde om kläderna. Det var många syskon, det var 6 stycken. Man fick äva kläder efter varandra och skor. Och de halvsulades och lagades och så här. Och det här med att bara kasta saker, till exempel som rostig taggtråd, det tycker jag är lite skamligt. Det går ju att använda till andra saker. Så jag försöker upphöja det här. Det här är alltså Tutankhamons skatt. Den ligger där inne. Det är bara att ta nyckeln och öppna. Då blir man mycket rikare. Ett annat är det här med att gärna vår framtidsvision på landet. Granarna trampar in med sina stora stövlar på sig och bara tar för sig, och älgarna kommer snart inte att hitta något gräs under granarna och beta, utan att försöka att lära sig att äta granar, tror jag, om de ska överleva. Vi tar några grejer här bara. Jag gjorde en klocka en gång. Och det skulle vara symbol för vår tid då, som aldrig hade ätit till. Klockan är alltid 5:12. Och när jag höll på med det här jobbet så gjorde jag de där siffrorna, minutvisorna och timvisorn här. Jag fick inte ihop dem till 5:12. Jag fick inte klockan längre fram till 7:12. Och då skrev jag kuckeliku, klockan är 7:12. Så har man 2 minuter till på sig. Och det var så att när Mönsterås nya kommunbibliotek skulle utsmyckas, då fick ordföranden där i vår konstförening uppdraget. Han var hemma och köpte den här klockan med. Och sen sa han, den här vet jag precis var den ska stå. Den ska stå utanför dörren till kommunalrådet. Och där har de stått nu i 30 år. 40 tog jag. Tack Rås för att du tyckte den här var fin. Den har fått en väldigt fin placering i Kalmar. Sylvanderparken. Och det är alltså en symbol för Kalmar Nyckel. Det var det första fartyget som lämnade Sverige för att nå Amerika. Och jag lånade en massa litteratur om det här. 1638 gick det till Amerika. Och det är en fantastisk läsning om hur detta fartyg tog sig över till Amerika och att de upprättade en liten koloni där i det Loire-området. Och det finns fortfarande kvar namn från den tiden och platsen. Den behöll svenskarna från 38 till 57 tror jag var, men då var det slut. Då hade ju Sanna och Arlott dött och Axel också, Stjärna åker inte med Amerika också. Och svenskarna som var där, de fick slåss mot engelsmännen, Delaware-floden, och indianerna och holländarna. Holländarna var styggast mot svenskarna på den tiden. Så att det, och det här, att funktionen och symboliken är liksom den här stora vågen, det lilla skeppet och sen jordrörningen. Jag fick det uppdraget av Sällskapet Royalen i Kalmar. Och jag fick det på hösten 2012. Och tiden gick och jag gjorde 2 skissförslag som jag visade internt på ordföranden och sa att jag är inte nöjd med de här och jag vill inte att de ska utföras. Men han liksom, ja men det här blir bra, så här blir bra. Nej, jag tycker inte det, sa jag. Och klockan gick ända till påsk.
Och jag hade inte gjort någonting. Och då en morgon så fick jag rita på ett kuvert. Först på strecket till det här. Och det fick jag utsvara sig. Nu fick jag kan stå på. Fartyget är förgjult i bladgurk. Ja, just det. Ja, den här bollen här som jag fick höra till Kalmar FFs nya arena. Ja, för det första, det är liksom, det är inte riktigt som jag hade hoppats på, kan man säga, därför att för det första hade jag hoppats att de skulle vara dalgull på det här, men de hade ju inga pengar, så att det blev mässingsplåta som jag polerade och lackade. För det är inte guld ni ser där inne, utan det är mässing. Och sen var den här halsduken då. Som jag divigerade lite grann så där, då tänkte jag att nu kommer den att röra sig lite grann hela tiden när liksom vinden kommer och trycker till där, va? Då går den fram så, och sen trycker den till där, så går den fram så. Men ni förstår, den väger 110 kilo. Här framme är det 32 kilo bly för att få den här i balans. Den orkar ju inte röra sig, men den drar sig hela tiden, för de som jobbar där inne de säger att halsduken står aldrig i samma läge när vi lämnar dagen som ni kommer dagen efter. För de rör sig. Det går så sakta. Ja, sen kan vi ta ett par grejer. Ni känner till den här historien och bilden till. Och det här är hans katt då. Och han har blå ögon, för att det måste man ha när man är vid en tels katt alltså. Mäter på huvudet. Och sen här, Ros förstår ni, hon har köpt en sån här kyrkokör med en gång. Och sen vill jag ju ha en själv. Och så har jag gjort den där. Men vet ni vad Ros sa när hon fick se den här? Jag tycker min är bättre. Och jag blir glad. Och det är faktiskt så att gör man först en grej och sen ska man göra en till, den blir aldrig så bra. Då har man liksom förbrukat lite grann av kraften där och lusten. Sen den här grejen. Det är en av mina sista grejer. Och det, den har kommit till på det viset att jag gjorde en gång en klockstapel. Målar som skulle bli kapell. Och det blev det. Och det var bråttom. Jag gjorde en tupp som sitter längst upp på en spira. Men jag var aldrig nöjd med den tuppen. Nu har jag fått en annan chans. Därför att klockstapeln är flyttad till Ålands kyrkas minneslund. Och då har jag förbehållit mig rätten att få göra en ny kyrktupp. Men det blev en metodgrej. Hönan sitter överst. Tuppen är hemma på Assabana. Och hönan håller på att läsa av galan nu också. Och tuppen håller på att läsa, lära sig att lägga ägg. Och den kyrkogården har varit positiva till det här. Så det här kommer att sitta i toppen på klockstapeln. Ja, det här är ett himla stollepå, kan man säga. Varför gör man en sån här grej? Jo, jag skulle vara med i en utställning i Kalmar som heter Ta i trä. Och då tänkte jag, jag skulle göra ett ägg alltså. Ett stort ägg. Och det blev det så småningom, fast jag hörde inte fråga ända fram, förstår ni? För jag byggde det stående så då, ungefär som man murar en skorsten, men man använder trä istället. Och när jag kom upp till toppen här och var tvungen att ha en steg varje gång jag skulle upp och limma en liten trädbit. Upp och ner, upp och ner. Och varför gör man då sånt här? Ja, jag vet inte. Men när jag var i Stockholm så hade Moderna Museet köpt in ett ägg av en konstnär från Ungern som heter Brancusi. Mm. Och det ägget visade man i TV. Och det heter Oföder, det har en liten krumelur på sig, ägget där, och utfört i sten. Och jag sätter det på TV då, så kommer till Moderna Museet. Och då låg det ett litet ägg så här stort på en pelare.
De hade inte fått upp någon skylt då. Och jag gick och frågade, ja, han koser sig, sa jag. Ja, det är det där, sa de. Ja, men jag trodde det var mycket större, sa jag. Det tror alla, sa de. Det kanske var därför jag tror jag gjorde det. Jag vet inte riktigt. Men du försökte sälja det till en viss känd person också. Ska vi ta det med? Ja, ja, det var så att i Blomstermåla har vi en järnväg. Och den hade varit nedlagd för persontrafik. Den lades ner 63 tror jag. Sen breddade de spåret från Kalmar upp till Linköping och skulle återinviga järnvägen. Och första platsen de stannade på ifrån Kalmar, det var Blomstermåla. Och det var en sån här fin dag som ute idag. Och kungen var med och järnvägsstyrelsen och massa fint folk där. Och då fick jag en fråga på kommunen där om inte jag kunde visa någonting där uppe, för att alla industrierna tänkte på och ville visa sina grejer, men det enda som fick visa någonting, det var Carl Malmstens möbeltillverkning som då fanns i Blomstermåla. Och ja, så jag vet inte, det känns lite främmande. Men sen tänkte jag på, vi har en målare i Blomstermåla som heter Rolf Ingvar Karlsson. Duktig målare. Mm. Sen har vi en duktig tecknare i Åden, Arne Asp. Mm. Och sen jag skulptör. Så jag pratade med dem och då skulle vi visa vad som grej. Jag visste inte riktigt vad jag skulle ta för någonting. Men kommunen ville att jag skulle ta ägget, förstår ni. Jag sa, jag kan inte komma upp på perrommen, men jag har ett stort ägg. Och men du får hjälp, sa de. Vi kommer upp där, förstår ni. Och jag hade fått anmäla personnummer, vad jag var för en individ, för man ser på vad jag är. Och när vi kommer det här ägget så kommer en säpoman fram till mig. Nej. Du garanterar att det inte är någonting ägget, sa han. Du garanterar att det inte är någonting ägget. Och tredje gången han sa det tänkte jag, ja, jag vet inte vad det är. Det är nog en bomb, alltså. Sen kommer tåget in. Och kungen när det var tal och så här, va? Och jag stod där bara vid mitt ägg. Så fick jag hälsa på kungen, förstås. Ja, det är Bengt Johansson som har gjort det här. Ja, vad är det för ett ägg, sa han? Ja, jag kallar det för förhoppningarnas ägg. Ni ser, jag håller på att spricka sönder här. Det är guldägget som alla väntar på. Att det ska vara en symbol för att det går bra här nu för järnvägen. Och bygger den här, sa jag. Ja. Vad är det annars? Ja, annars är det kanske, jag visste inte vad jag skulle säga, största ägg som finns, sa jag. Ja, men annars är det salu, sa jag. Och då skrattade han. Så kom och sa till mig, ni var salu till kungen, han skrattade. Ja, det var det stående. Men du Bengt, är det gjort i, vad heter det? I lind. Ja. Ska du berätta lite om vad du tycker om det träslaget? Ja, det är fantastiskt träslag, alltså. Ja. Och det har ju människor alla tider använt som vidhuggat trä, kan man säga. Linda. Man kan ju se i medeltida kyrkor hur man har format linden i skulpturerna. Men din kollega som jag nämnde förut, Axel Pettersson, han använder ju gärna al. Men det har du också gjort lite grann, va? Ja, det har jag gjort lite grann. Ja, det är samma. Och du jämför materialen då? Vad, ja, men alen är lite hårdare. Är det? Ja, det är den. Men Lödrosan har jag sagt någon gång att jag har prövat många träslag. Man kommer fram till att alen är det bästa som ger den riktigaste färgen till det lådbrunna ansiktet. Mm. Och småländskt folk och fea. Ja. Det är den har ju ingen större egenvärde i sig på något vis. Det är visst tacksamt att göra former. Mm.
Men om man till exempel får man ett sånt träslag som furu och tar furu, vad ska jag säga, mönster till furu många gånger, kol på formen. Mm. Och därför tycker jag linden är bra, så det är ganska neutralt. Men man har ju hamlat, man har ju använt lindens blad till fodruturen. Ja, det ser man ju ofta man i Småland. Man hamlar ju till det, till ja, då är linden bra. Mm. Fint. Och den får ju det. Ska jag säga något? Ja, absolut. Då är det så att... Det var den du kom hit i. Jag har fått låna det här av landstinget som jag gjort en gång. Till barnarbetering i Kalmar. Jag tyckte de barnen behövde lyft så att säga. Man kan gå in här alltså, och ratta lite och lägga i växlar. Sen skriver man upp i luften och må mycket bra. Den där flyttade så småningom till Kalmar, hela habiliteringen till alla de som jobbade ute i Björkenäs. Ja, de var ledsna över detta skit. Så att den gamla förståndarinnan var så noga med att det skulle inte vara någon sjukhusstämpel på deras verksamhet. Kommer på ett sjukhus. Och det här är en grej också som flyttades. Den här grejen stod i väntrummet. Nu är det så att när vuxenhabiliteringen också flyttat till, och då hade de inte plats i väntrummet, det kom för mycket folk. Så den här ligger nedpackad i källaren i Mao. Och jag har fått låna den till den här utställningen. Och en annan grej som jag skyntade där borta. En liten övergiven kvinna som står tryck på vägen där. Det är alltså ett skogsråd som jag gjorde till Helgesborg skogsskola. Och en arkitekt som heter Gårdsky Kalmar, han har ritat många skolor som jag har utsmyckat. Vi har haft ett väldigt bra samarbete och han säger till mig att jag skulle göra något jobb där för skolan. Så han säger, ja, du förstår de här killarna, sa han. De är i skogen, förstår du. De jobbar, vet du, med stora maskiner, vet du, och de lyfter. Nu ska vi ta i och göra något riktigt kraftfullt, sa han. Jaha, det känns ju riktigt sådär. Men vilka tänkte på det? Nej, det är ju skogsfrån som har lockat gossarna till skogen, tänkte jag. Det gjorde det här skogsfrån, och nu är det några fåglar med det här, men trädstammarna som står ska finnas är inte med här. För att det här är också nedplockat, därför att när skogsbruksskolan slutade sin verksamhet och sen var det invandrarförläggning. Och då fick inte den här madamen vara kvar på grund av religiösa skäl. Den är arkiverad nu. Men jag har tillåtit mig att visa den här. Finns det på skolan, sa du? Nedpackad? Eller? Ja, fast den har flyttat i Kalmar, så den har legat i en källare i Kalmar. Ja, vad synd. Ja. Den borde få komma upp igen. Mm. Ja, eller hur? Och rektorn på skolan där i Kalmar, Ingelstorpsskolan, hon vill ha den på den skolan. Men vi får se hur det blir med den saken. Ja, ni har pratat alldeles för mycket. Nu skäms jag och kommer lida av detta. Jag kommer inte sova i natten. Men tack Rosa än en gång. Tack. För just den här stunden. Så. Tack ska du ha för den fina visningen. Kan man slå sig ner på dina bänkar här och kika på filmen man vill. Sen ska vi berätta om att det kommer att bli barnvisningar här. I september, det är ju delvis därför då vi har dragit in utställningen in i september, för att vi ska kunna bjuda hit skolan. Och den 8:e tror jag det var, då har vi, då kommer du ha en visning här, en familjevisning. Det vet du väl om? Det ser lite, ja. Och sen så kommer den här mannen alias någonting. Pappa Kapsyl. Nu kommer hit och har två föreställningar. Och ni känner ju varandra. Ja, vi har matchat lite. Ja, ni har matchat lite. Ja, just det.
Så den 8 september får ni lägga på minnet. Jag är fascinerad av din utställning, för att säga. Och i det här ägget här, här stod de och lyssnade, så sa han, klicka så här. Det är någonting där inne. Och det var en annan pojke som sa, det är en dinosaurie. De var så fantastiska, tyckte jag. Så jag förstod ju då att det kommer gå ganska lätt att visa barn. Det kommer bli bra, tror jag. Mm. Så det ser jag fram emot. Ja. Ja.